I kvällens avsnitt av Fiskedrag så är vi i Kamtjatka. Och bakom mig har jag Opala-vulkanen. Precis så heter också den älv vi ska följa i våran jakt på att hitta regnbåge och kanske lax. Oh, wow! Vilken fisk! Ja, ibland så biter mörtarna på degklumparna. Dubbelhugg på bara kuda, det var ganska stadiga biten. Inget vackert barn, men säkert god i soppa. Vilken kamp! Vilken kraft! Förutom fiskar möter vi också flera håriga lokalbor. Elva tidszoner bort når vi den mytomspunna Kamtjatka, Rysslands östligaste punkt. Ja, nu är vi äntligen framme i Kamtjatka efter en härlig tur med ryska inrikesflyget. Så att nu väntar vildmarken och äventyret! Ett första stopp på den lokala marknaden är ett måste. Här säkrar vi våra förråd av lax, noja, rökta i alla fall. Det var riktigt bra. Det var god. Än ska de kunna skrämma magen på en björn. Gustninkaja malasoj. Ja, ta en. Adno? Si, adno. 180 rubel. Fenor är goda och de här laxskallarna är goda, för man kan äta kimbullarna på dem, är jättegott. Och sen är det ju stjärtar och hela bitar, så att, ja, det är lite av varje här. Ja, nu är vi hemma hos Mafa som är en mycket trevlig dam som ska hjälpa oss och låta oss ha en del packning här som vi kommer lämna. För att sen ha en så lätt packning som möjligt när vi går ut på Opala River för att fiska. Så nu packar vi över till sjösäckarna, kalsonger och strumpor och fiskegrejer. Våra guider går noggrant igenom kartan och det känns tryggt. Det blåser för mycket för helikoptern, så att vi ska åka six-wheel drive här och så ta oss fram till älven och sen ska vi paddla oss neråt. Det blir säkert skitbra. Det var kalla bil. Äntligen på väg ut på vildmarken, bortom berg. Ja, det är långt till Opala River. Det är en 5 timmar i den här kamelsexhjulingen. Så att det blir lite stopp emellanåt, men vi kämpar vidare. Vägen blir mindre och mindre. Men nu är vi ganska nära och snart får vi börja fiska. Det är ju dåligt med asfalt här ute. Vi åker en gammal bäckravin. Båtar och packning lastas av. Precis som Kiki Danielsson har jag bra vibrationer och en lagom kroppshydda. Nej, men det är några fina tillflöden här och så breddar sig ju älven längre ner, så att det blir spännande. Döm om min förvåning. Den första fisken vart 3 björnar. Ja, nu träffade vi på precis det vi inte ville ha. En björnhona med 2 ungar, så att får vi ta det lite försiktigt. Sanning att säga så var det ett mäktigt möte. Fått på en liten gynnare här. Kämpa sig upp. Och titta där, en liten, en röding som fick liv, men alltid till på fisk. Förutom guiderna ska ytterligare några fiskebröder följa med oss under den här resan på floden. Båtar ska pumpas och packning ska surras.
Titta, en sån vacker röding. En fin hane. Alla sina röda fläckar, de här vackra fenorna som har vita kanter som skiner när man tittar ner i vattnet. Otroligt vackert. Oops. Äntligen så börjar då färden ner för floden. Kvällen närmar sig och det är dags att slå läger. Ja, så gry då. En ny dag, en ny morgon och nya möjligheter nere på Opala River. En rejäl frukost i kökstältet blir en perfekt start på en ny dag. Idag har vi tagit beslut om att hoppa i flotten och vi ska ro en till en och en halv mil nerströms. För att försöka hitta lite djupare vatten med hålor där det ska finnas den legendariska Kamtjatka-regnbågen. Det är väl dagens mål, tror jag. Ja, och glida så här med en stor gummibåt, man sitter bekvämt och svajar sig fram efter älven, det är verkligen lyx. Det finns nästan inte ett bättre sätt att transportera sig i orörd vildmark, flyter med strömmen, solen skiner, stora laxar. Ja, en liten strimma av paradiset är det väl ändå. Ja, det här är skeppsunden Gina som är med. Dels för att det är trevligt sällskap, men hon är också väldigt bra på att morra på björnar så slipper man dem. Det är väldigt praktiskt faktiskt. Tur att du är med. Och mitt i björnbesöket så hugger det. Det är björnar och fiskar i en härlig mix här. En liten mager, glad röding. Den får hoppa i förstås. Oj. Och med jämna mellanrum så hugger du ungefär. Den där ser lite bättre ut. Men det här är två damer. Det här är två brudar. Det vi syftar på är förstås honrödingar som till skillnad från hanarna är blanka. En vacker honfisk. Får ju förstås simma hem igen. Den här skickas ju. Ja, känns lika bra varje gång. Ja, den var fin. Ja. Flugan är då en väldigt kraftig förtyngning. Det är de där ögonen man ser där. Som gör att den går ganska djupt. Och sen är det en sån här vanlig färg som man fiskar mycket med här på Kamtjatka. Mästerguiden Sergej för oss med fast hand mot nya vatten. Och mitt i tuppluren så växer jag av Mannis glada utrop. Nu! Jag tror att det är en röding. Rätt så liten. Men vi får se. Kul i alla fall. Vackra fiskar är det. Fantastiska tycker jag. Och han får aldrig nog. Rödinghanne. Lite större faktiskt än vad de brukar vara. Vi högg igen, det var ett ganska bra ställe. En lite sån här fin hanne. Kul. Röding. Kan vara en röding. Ja, lite bättre röding där tror jag. Pigg röding. Hona kanske. Ja. En liten hona. Trevlig. Jättekul. Får ju förstås simma tillbaka och fortsätta med sina bestyr här nere. Jag vet inte vad det är. Vi tänker starkt att det är en liten röding. Här och där finns det riktiga rödingsting. Ja, vi får börja konstatera att de här rödingarna, de är gudskelov ganska gott om. Det är fina. Rödinghona.
Det var ju regnbågar jag ville ha, så det var inte så spännande. Det känns nästan onaturligt att klaga på mängden rödingar, men nu vill vi nog ha regnbåge i alla fall. Och mitt i forsen så hoppar man i av. Plötsligt en regnbåge. Det var, kul faktiskt, det var det. Det var kul. Ja. Det var under trevliga förhållanden. Det sket sig. Se oss efter pausen när de riktiga vilddjuren gör entré. Vi är i Ryssland, närmare bestämt på Kamtjatka. Ja, efter en lyxig natt här på fjällets Hilton så är det dags att kliva upp och koka kaffe. Great, thanks. Wow. Och när man då ändå lever så här under hårda fältmässiga förhållanden, det är väldigt trevligt när någon har gjort lite kokkaffe på morgonen och frågar, ska du inte ha mjölk till kaffet, lilla gubben? Det känns väldigt bra. Det har varit väldigt, väldigt kallt i natt så att vadarkängorna har frusit. Och då är det svårt att få på sig dem. Men då har vi ett litet trick här, det är att vi kokar upp lite vatten och så häller vi hetvatten i. Rök i ansiktet och hetvatten i skorna. Oh. Sådär ja. Oh, så skönt. Varmt och gott. Nu kan man köra ner istället och försöka trycka ner fötterna i en djupfryst klump. Så får man liksom en varm, skön sko. En perfekt start på en fiskedag. Titta va. Nej men detta, det är ju kärlek. Hey. Ciao bella. Du kan kalla mig för Dr. Dolittle efter det här. Mannen som talade med möss. Och det här är också betet. Det här är alltså regnbågarnas basföda. Så nu har jag liksom lagt grunden till hur det ska gå till. Vi har bundit musflugor och vår håriga lille vän verkar tro på. Ja, här sitter man och petar med sina beten och så då kommer en björn och lufsar förbi. Så är det här i Kamtjatka. Man vänjer sig faktiskt ganska snabbt vid att björnar, det är liksom en del av vardagen. Fast de stör fisket. Oh, där tog han den. Nej, han missade. Där fick han den. Han är mycket bättre fiskare än vad vi är. Som vanligt så struntar björnen fullkomligen i oss och lunkar lugnt vidare. Ja, jag har fiskat med mus och då går man under träna, djuphålor. Där står ofta regnbågarna och de kastas över en sån här om man kommer rätt. Men det är svårt att fiska med dem. De dyker gärna. Men det är ju ett monster. De äter sånt här. Ugly. Monster. Monster. Haha, wow! Haha, wow! Det här var en rolig fisk, att vi driftade med gummibåten. Jag såg ett bra träd och tänkte, där kan det nog stå en fin regnbåge. Och så såg jag den när den följde efter flugan och så riktade jag lite. Och sen när flugan försvann så nitade jag den. Otroligt nöjd. Jag har kämpat och suttit och kastat från båten och kämpat. Kolla! Och man får konstatera att Mannis musfluga fungerar. Nu är det faktiskt så att det är väldigt gott om regnbåge i Kamtjatka och ibland måste man ta en och annan matfisk och våra goda värdar här har bjudit in på att göra en sushi på regnbåge
Och vi kan inte motstå det, så det ska vi minsann ha till middag. Det blir bra. Det blir gott. Jag är stolt. Så, fisk! Wow, fisk! Wow! Rengvåge! Vilken vacker fisk! Wow! Gratulerar! Underbart snygg fisk! Men vi ska ta en närmare titt på Kamtjatkas vilda regnbågar. Från Kamtjatka kommer alla regnbågar. Det här är regnbågarnas urvist. Och de här är alltså fiskar som lever i ett fast revir. De vandrar inte, utan de lever i hålor efter kanterna här på älven. Väldigt svårlurad och någonting helt annat än att odla det regnbågar. Det här är vilda rovdjur. På färden så stannar vi här och där och plockar bär och nötter. Och där ja. En liten koppar. Men här får du alltså lön för mödan. Det här vi plockar pinjekottarna. Så petar man upp dem så här. Och inne i kotten så här, så ligger det frön. Så. Ja. Så är principen i alla fall. Så får man då sin lilla nöt. Plockar man många kottar, får man många nötter, då har man till middag. En och annan fikapaus kostar vi också på oss. Hunden fiskar yngel medan vi försöker oss på de större. Åh, den är jättefin ju! Det är en kanonfisk! Och Peter lyckas kroka en regnbåge. Sånt får man här, Kamtjatka. Hej då! Yes! Äntligen en härlig regnbåge. Precis efter kanten. Den här är inte färdig än. Den är ganska stor. Oj! Förstår ni hur spännande det här är egentligen? Ja, nu drar den. Oj. Det är otroligt krut i dem. Helt obegripligt krut. Oj. En stor fisk. Precis en sån fisk jag vill ha. En stor fisk. Stort vatten. Solen skiner. Jag är lycklig. Oj. Den här fisken är nästan i största laget för mina grejer. Vilken skönhet va? En riktigt stor Kamtjatka-regnbåge, precis som jag vill ha dem. Vilken kamp! Vilken kraft! Underbar fisk! Kan det bli bättre? Tanja ska hjälpa oss med den här regnbågen då, så ska vi göra alltså sushi eller egentligen sashimi. Vi ska skära upp och göra råa bitar av den, så att vi ska ta ur den nu och se hur det går till på kamtjatkianskt vis. Det var en flicka. Aha. Det var därför de var så tjocka. Eftersom det visade sig att det var en hona med lite rom, så tar vi förstås romsäckarna och så ska vi vispa bort hinnorna och sen äta det som en fantastisk delikatess. Goodie goodie. Ja, jag kan bara säga att jag är stum av beundran. Det är en av de mest tjusiga rensningar jag har sett. Och dessutom om man nu skulle vara en gammal husmor, så skulle man ju grina av glädje och se hur köttsnålt det rensas. Det blir ingenting kvar. You're a genius, Tanja. Det här måste vi ta. Ett raketka. Det här är alltså ett badmintonracket och det är så otroligt smart. Det har de tagit med sig. Jag undrar om skulle vi spela badminton ute på fjällen? Nej, det skulle vi inte.
Utan den här lägger man då ramsäckarna, så trycker man igenom ramkornen så blir ramhinnorna kvar. Oerhört smart. Raschen. Ja, tack Mike. Nu ska vi alltså skilja själva ramen från resten av de här hinnorna vi har nu skrapat bort med skedar och badmintonracketar. Det är 10-15 minuter. I? Ja, nästan. 10-15 minuter. Okej. Okay. Så. Okej. Okay. Och så ska regnbågen serveras i tunna, tunna skivor. Här kommer ljus i vårt hus. Så där, Tanja. Nu ser vi vad vi gör. Och mästerkocka som hon är, så finns alla ingredienser till en komplett sushi-rulle. En av de godaste och starkaste sushis jag ätit. Helt underbart. Och det här får nu sätta punkt för ett underbara äventyr här på Kamtjatka. Vi har njutit våran fisk vi har fångat. Solen börjar gå ner i Opala-vulkanen. Så vi åker vidare. Men vi kommer förstås tillbaka med nya spännande äventyr.